Jag blir sur på Lina. Och när hon säger bara att de tycker att, och jag vet inte om hon menar dem eller jag, att man vilar om man till exempel är i köket. Medan Robin är uppe och sover i 3 timmar. Och jag skiter i vilket, för jag, om hon är storbonde en vecka till så blir jag galen. För att man behöver få... Man behöver få liksom kunna känna att du kan sätta dig ner och faktiskt att det är okej. Lina, vi behöver mer folk här. Jag vet, jag är på väg. Nu såg hon ju mig stå här, så nu har väl jag vilat. Nej, men jag blir sur. Jag åkte till farm för kul. Det är ingenting om jag blir van nu, för nu är det inte kul att vara här. Hon är här för att vinna, det vet jag. Så nej, jag är inte förvånad om jag blir vald och helt ärligt så ber jag inte om ett skit, för det är inte kul att vara här. Om det ska vara så här, så känner jag.